Jag kan rekommendera den. Den kommer att finnas på sajten för att kunna köpa den för den som är intresserad av att göra liknande. Och det här är ändå rätt galet. Står vi med en polytunnel. Och här inne så har vi ett gäng hönor som bor. Och det här visste vi inte för ett knappt år sedan att det skulle bli så här. Den 27 december 2019 så började vi gå en kurs som bygger på den här boken, ska vi säga. Making Small Farm Works, som Richard Perkins uppe på Richdale har skrivit. En bok som är lite av en handbok om hur man kan få en mindre gård att fungera. Till exempel med att ha äggläggningshönor i en polytunnel och sen då på sommaren odla i den här. Och vi visste inte att vi skulle ha den här tunneln för vid förra årsskiftet, och vi visste definitivt inte att det skulle vara fyllt med 200 hönor där inne dessutom. Det är helt sanslöst. Och inne i det här huset där är det ett äggpackeri så vi kan sälja äggen till restauranger, bagerier och vad vi vill som är godkänt av Livsmedelsverket. Här inne så planerar vi nu att bygga om för att kunna ta hand om grönsaker. Bland annat så ligger det ett kylrum som ska monteras där inne så att vi kan hantera våra grönsaker på ett mycket bättre sätt. Vi hade då innan förra året så hade vi lite djur tillsammans i ett gårdssamarbete. Vi är ett antal gårdar här uppe som äger ett företag ihop som heter Solskensfarmarna. Vi har en gårdsbutik som heter Victors affärshus och ett bed and breakfast där också som heter Victors affärshus. I gårdsbutiken så säljer vi kött ifrån Highland Cattle som vi har tillsammans i det här gårdssamarbetet. Och just på den här biten så går de nu över vintern några kvigor. På sommaren så gick hönsen här och gödslade naturligt hela den här biten. Och nu så ger vi dem foder systematiskt över den här biten så att de går och gödslar den naturligt. Så det ska vara plöjningsfritt bete här då. Så tar vi hö där på sommaren som vi kan ge dem nu. Vi har faktiskt tagit hö då, inte en silage. Här nere så ser ni odlingsbäddarna som vi började med under förra våren. Som vi tänkte utveckla lite mer. Vi hade hit en grävmaskin när det skulle planas för den stora polytunneln. Och då har vi gjort i ordningen en ny yta här. Så vi kommer att nästan få tre gånger så många odlingsbäddar som vi har idag. Och kunna sälja grönsaker enligt no-dig-metoden. Så ja, man kan se här att det plockades upp rätt rejäla stora stenar där, nästan kubikmetermässigt. Då ser vi där borta också, här blev en stenmur med en bäck. Så här ska det bli, jag vet inte hur många bäddar det blir. Vi håller på att planera lite. Ni ser, det ser pinnar som står här. Så skickade vi upp en drönare i luften för att kunna mäta lite hur vi kan göra för att få det så optimalt som möjligt. Oj, där står ju det huset där hönorna bor på sommaren när de åker omkring i sin lilla egna husvagn, får vi kalla det. Hönsvagn, äggmobilen. Och ja, den där kursen, vi kunde ju inte ana att det skulle bli så. Och vi ser ju redan nu att vi får lite ekonomi i det. Stora delar av de investeringar vi har gjort i år har
har vi fått igen. Inte alltihopa på första året, men ganska mycket. Och för den som är intresserad av det här, så igår så dök det upp någonting. Kolla. Det kom ett paket. Med en ny uppdaterad version av den här boken som nu heter Regenerative Agriculture. Som verkligen är en handbok som visar hur vi kan ställa om och producera mat på ett bättre, mer miljömässigt och klimatmässigt sätt. Och hur vi kan få de här små gårdarna att fungera. Och ni ser, den är tjock. 740 sidor är den på. Och ni ser att det är lite olika färger. Det beror på att de olika avsnitten är färgkodade i den. Så det är en bok som innehåller det mesta om, eller ja, allt som har med just det här att göra med att ha höns, ha grönsaker. Här står om att ha slaktkyckling. Det står om hur vi ska göra för att ha alltså betesdjur, som är en uppdaterad del i den här boken nu. Det finns om, kan väl bläddra lite i den kanske. Och se här. Det är kalkyler, hur man ska räkna. Det här är om hur äggpackeriet är. Ja, det är om hur du kan bygga ditt slakteri. Det är om mycket om finansiering. Det finns lite om hur du ska hantera personal. Och har du de här grönsaksodlingarna, så är det ju med om hur du kan odla, vilka grödor, och tänka på det. Här är det ett parti om att bygga dammar. Richdale Farm, som Richard Perkins bor på, som har skrivit den här boken. Och han skaffade den gården och ville visa att det fungerar att överleva på mindre gårdar. En bok som det var Kickstarter på, kickstarting, och det gick ut, vad var det Richard sa, 10 ton av den här boken runt om i världen. Så jättespännande att den boken har nått även oss här i Sundhult nu. Och jag kan rekommendera den. Den kommer att finnas på sajten för att kunna köpa den, för den som är intresserad av att göra liknande. Och varför inte bygga en egen äggmobil och köra igång där. För vi behöver mycket mer och bättre mat i Sverige. Tack till Richard för att du har skrivit den här boken.